Det var en gång en rymdraket som skulle fara till månen. När han hade landat så såg han en typ. Hej, vad heter du? Jag heter Minihebo. Ska vi köra med din bil? Ja! Här är min rymdstation. Vi hoppar ut. Vad ska vi göra? Jag dansar everybody dance. Vill du också? Okej. Hej då!